Kort om lägesbeskrivningen. Vi har just nu 20 pågående terrängbränder. Det här är den senaste informationen som vi har nu på morgonen. 17 då i skog och 3 gräsbränder. Fortsättningsvis också de mest resurskrävande områdena är Ljusdals kommun runt Kårböle, som ni vet ju är utrymt. Också trängslet i Älvdalens kommun, där vi har den här särskilda bekymret med att det är ett gammalt övningsfält som gör oss särskilda bekymmer i brandbekämpningen. Och sen Fågelsjö, Lillåsen i Ragunda kommun och också Härjedalens kommun. Jag befann mig själv i Sveg igår och fick en lägesbild från hur det går där. Och där kan man väl säga att den allmänna bilden är att läget har stabiliserats där och att man hoppas kunna trappa ner insatserna runt Sveg för att kanske omstyra om en del av de resurser som idag finns där för till andra delar av landet. Vi har extrema brandspridningsvärden, alltså mycket högre brandrisk i så gott som hela landet. Det finns en risk att det också ökar under den här veckan när vi ser ju mycket, mycket höga temperaturer. Sen är ju då förstås krishanteringsorganisationen i regeringskansliet igång och vi följer ju då händelseutvecklingen väldigt noga. Vår uppgift är att se till att de myndigheter som nu jobbar och som stöttar andra myndigheter och de som jobbar i det här och utför det rent konkreta jobbet, att de har de allra bästa förutsättningarna för att kunna bedriva detta. Från regeringens sida, utöver att följa arbetet naturligtvis och också göra det vi kan för att stötta myndigheterna, så har vi också fortlöpande kontakter med EU-kommissionen. Jag pratade med EU-kommissionären så tidigt som förra onsdagen om just de internationella insatserna, och det var då vi fick beskedet om de ytterligare 2 franska flygplanen som sen anlände på torsdagen, och också besked om att EU då skulle göra vad man kunde för att hjälpa till med de internationella insatserna. Och det har vi ju då sett mycket påtagliga exempel på de här dagarna som har gått. Att vi har fått väldigt stort stöd från andra EU-länder nu. Vi kommer då att förstås att behöva se över följdeffekterna av de här bränderna. Och idag kan jag då meddela att regeringen avser att fatta beslut om att MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, ska ges ökade möjligheter att ersätta de drabbade kommunerna med för de kostnader som uppstår med anledning av skogsbränderna. En preliminär bedömning som vi gör när det gäller kostnaderna för detta är att de kostnaderna kan komma uppgå till uppemot 300 miljoner kronor under 2018.